och välkomna Leif Jakobsson och Mats Lärneby. Är det så? Lärneby, ja. Jag måste säga, jag har ju läst en bok och jag har ju själv skrivit böcker. Det absolut häftigaste, det är ju er författarbild. Ni är så, det här är tuffa grabbar. Det här är coola, tuffa grabbar. Jag ser ut som en mes på alla mina bilder, men här är tuffa grabbar. Håller ni med? Ja, det är alltså ett tyskt industriband faktiskt som vi har inspirerats av. Oj! Inte. Det var ett skämt alltså. Det var, Vem är tuffast av er? Leif är tuff. Nej, det vet jag ju inte. Men, Leif är en riktig hårding faktiskt. Man kan säga att du är ödmjuk i alla fall. Ja. Ja. Ni är tuffare än mig i alla fall. Jag tänkte börja med en fråga hur ni känner varandra. Och den frågan tänkte jag ställa till Mats. Ja, det var, vi var med i författarlandslaget i fotboll. Spelade en turnering i Israel 2013, ja, var det. Och då stod jag på flygplatsen i Köpenhamn. Ja. Kastrups flygplats heter den. Och då var Leif bredvid mig och då pratade vi om musik. Okej. Okay. Och då gillade Leif ett band som heter The Cult, som jag gillar också väldigt mycket. Ja. Och sen gillade Leif också Monty Python, som jag också gillar väldigt mycket. Okej. Okay. Och där någonstans föddes denna framgångssaga, kan man säga. Idén till Häxan och Liljan. Nej, den kom senare. Den kom senare? Men vänskapen kom innan, om man säger. Ja. Så ni är vänner också? Kan ju lägga till att när vi gick på Jerusalems gator och citerade Life of Brian, det var en av resans höjdpunkter. Ja, verkligen. Ni är inte bara tuffa, ni är lite nördiga också. Ja. Men det var där ni bestämde att ni skulle skriva, för ni tänker göra det här en serie, eller hur? Flera böcker. Och ni håller redan på med, ni är redan klara med den andra. Ja, del två kommer i november och sen är vi mitt uppe i del tre som kommer i april nästa år. Ja. Första boken, den här, ska jag lägga ifrån mig så att jag håller den, handlar ju om häxbränning, alltså vad säger man, häxbränneri? Nej. Häxbränning kanske. Bränning, tack. Ja. Jag har skrivit fyra böcker men inte så bra på svenska språket, så tack. Men ni kommer, i Jerusalem började ni diskutera om ett samarbete och den andra boken utspelas i Jerusalem, va? Ja, precis. Varför valde ni häxbränneri i den första boken då? Var det någon speciell tanke eller? Nej, det var... Egentligen så är det ju en dramaturgisk grej att det här tvillingparet som åker tillbaka till 1500-talet, vi ville inte att de skulle träffa sin barnflicka direkt eftersom då blev barnflickan tvungen till att förklara varför de befinner sig på 1500-talet. Så därför lät vi Amanda, som barnflickan heter, bli fängslad och anklagad för häxeri. Hon dök ju upp mitt i tomma intet, mitt framför Florens vakter. Så, och då är det naturligt att hon är anklagad för häxeri. Så. Sen kan man väl säga så också att när man tog död på folk på 1500-talet i Italien. För att de här böckerna vi har gjort är att vi har satt en ära att vara historiskt korrekta. Att liksom det, ja, är, det ska vara... Ja, kryssa över nästa fråga. Ja, tack så precis. Men och när man då tog död på folk och ville ha det lite skojigt, man andra preferenser vad det var då på den tiden, då brände man folk, kan man säga. Ja, häxbränning alltså. Jag blev lite nyfiken, Mats. Idag när vi ska ta död på människor lite skojigt, hur gör vi då? Ja, det är en väldigt bra fråga faktiskt. Tråkiga då lite. Ser vi på film. Ja. Då ser vi på film. Ja. Du bad om den frågan, kände jag att det eller? Gick ner lite tempo i intervjun. Ja, här. Men jag tyckte det blev så bra så jag tar in stunden. Ja, gör det. Men hur skriver ni tillsammans? Sitter ni ihop och skriver? Sällan egentligen. Vi sitter ihop när vi tar fram synopsis för boken. Men sen, eftersom vi har då tagit fram ett synopsis kapitel för kapitel, så kan man liksom hoppa in lite grann var som helst i boken och då... Men ni lägger synopsis är handlingen i en bok, kan vi förklara för de som tittar som inte vet om det. Synopsis. Ni lägger kapitel efter kapitel efter kapitel och sen ändras inte det när ni skriver boken, eller? Jo, det gör vi såklart. Herregud, det ändras. Ja. Det ändras. Men det är ju det som vi har som utgångspunkt. Och sen, jag menar, vi träffas ju väldigt ofta och diskuterar det vi har gjort. Men framförallt så jobbar lite för ofta, höll jag på att säga, men det gör vi inte egentligen. Hur ofta träffas ni? Nej, vi träffas
Nu är det ju väldigt ofta under ja, den här mässan. Han bor ju hemma hos det, så jag hoppas ja. Att det är... Ja, jag vet, det är väldigt ofta nu sedan boken kom ut ja. Eftersom vi har signerat ganska mycket. Ja. Väldigt mycket. Och, vi har och Mats bor här i Göteborg ja. Och du, du från pratar Skåne en län. Dialekt som jag inte känner igen riktigt faktiskt. Från Helsingborg. Helsingborg, jag kommer från Eslöv. Så då är vi lite, lite bättre än Mats. Lite. Men vi ser ju inte högt. Ja. Brukar ni vara oöverens när ni skriver någon gång? Jag tror att så här, när man, om man ger sig in i ett samarbete på det här sättet... Så måste man, alltså förr eller senare hamnar man i konflikt. Förr eller senare börjar man bråka. Ja. Och det har ju vi, det gör ju jag och Leif. Ja. Vi kan bli riktigt förbannade på varandra ibland. Men det som är grejen då är att alltså om vi ja, nu kappar du med lite, nu, det gjorde du inte igår. Nej, om vi har de här utgångspunkterna och här trätar vi, om man säger. Så kan vi bråka som fan. Och sen så kan vi liksom mena, mötas och så hittar vi en bättre lösning i slutändan. Liksom. Ja. Och det har gjort... Jag tror båda två blir medvetna om också hur dumma vi har varit. Hur aggressiv man var. Liksom, ja. Så att det känns dagen som efter ringer vi och ber om ursäkta. Det är lite besvärligare än du, eller? Är det så? Nej, jag har nog mina... Ja. Om vi säger jag skulle ha sagt tvärtom om faktiskt. Om du har någon ny att skriva böcker med så finns jag faktiskt. Oh. Jag har lite svårt att lägga så många som ni gör kapitel för kapitel. För jag skriver lite mer... Men det är min historia. Hur många böcker kan vi förvänta oss? Hur många vill du ha? Nej, jag bara ska... 2000. Ja, det är lite mer många. Men 12-15 kanske. Ja. Ja. Och hur många böcker har ni alltså på ett planeringshåll lite klara med själva huvudtema och sådär? Har ni kommit långt eller? Ja, vi är på femman ja, nu. Ja, vi är på femman. Vi är på femman. Det är det här historiska... Det är väldigt seriösa att ni verkligen har planerat för en bokserie. Ja. Det är så, och det är inte så jättevanligt. Men i det här historiska elementet så är det också ett science fiction element som är en överliggande story. Då, va? Och varför blev det? Ja, det är enda sättet att behålla karaktärerna. Annars blir de ju väldigt gamla. Ja. Eller unga, eller förstår du, det är svårt att, om man är i Jerusalem och sen... ska till 1900-talet så blir de ju väldigt gamla. Du blir inte så trovärdigt. Jag är inte så bra på historia. Det är därför jag läser era böcker. Så att, men hur... Nu kommer här lite seriösa, djupa frågor. Ja, okay. Ska vi börja med Leif då? Hur fungerar en tidsmaskin? Först och främst så måste du ju ha koden. Ja. Den viktiga koden. Och koden är? Den står i boken. Och precis. Har du läst den så borde du kunna den. Här kände vi att det liksom gick ner lite där. Ja. Var det din hem för att du inte hade läst mina böcker, eller? Ja, okej. Okay. Man måste ha en kod helt enkelt. Man måste ha en kod. Till mobilen. Och antimateria. Ja, och det är mobil som är... Bland annat. Ja, eller det är nanoassembler. Ja. Men det har ett... Jag känner att jag var tvungen att säga så att folk fattar att jag verkligen har läst boken. Ja, det är bra. Mats, vem av er känner Leonardo DiCaprio, höll jag på att säga? Leonardo da Vinci. Vem av oss som känner honom? Ja, ni har ju skrivit om honom. Ja, det är väl... Ja, vi känner och känner. Alltså, vi har ju läst... Du Leif, faktiskt. Men da Vinci var ju du. Du sa ju det till mig en gång att du kände honom nästan. Det var som du kände honom. Leif läste väldigt mycket böcker om da Vinci. Och läste mycket böcker om da Vinci faktiskt. Ja. På ett bra sätt. På ett bra sätt så. Men kan vi förvänta oss en historisk person i nästa bok också, eller? Alltid. Så nästa år sitter vi här igen och pratar om en ny historisk person. Absolut. Ja. Eller flera till och med. Eller flera, eller många. Ja. Mm. Jag brukar alltid avsluta intervjuerna med tre frågor. Ja. Och jag tänkte göra samma sak med er. Ska vi börja där? Så den första frågan är, om du fick hälsa på i vilken bok som helst, vilken bok hade du velat hälsa på i? Sagan om ringen. Okej, okay, för att? Jag älskar boken, och det är väl... Ja. Fylke hade ett trevligt litet samhälle eller landskap att vistas i. Så att jag skulle pensionera mig i Fylke. Ja, Bilbo gillade jag. Sen tyckte jag det blev lite för långt faktiskt. Vilken skulle du hälsa på i? Åh, herregud. Jag skulle hälsa på i... Jag har läst. Nej, men någon av Dostojevskis böcker skulle jag nog vilja hälsa på i. De är ganska coola. Det kändes tungt snarare. Nej, men det är inte det. De är ganska roliga. Alltså. Eller, inte roliga. Ja. Det är ganska
bistra, om man säger, ämnen. Ja, men det, det jag läser och jag skrattar och jag skrattar, ja, och tårarna rinner. Ja, framförallt tårarna rinner. Nej, men alla dricker te och det är dans, mycket bal och sådana grejer. Ja, okej. Okay. Ja, men det var ett bra svar. Mm. Ja, det är så bra, så nästa gång jag får den frågan kommer jag att svara samma sak faktiskt. Mm. Hur läser ni en bok? Börjar ni från början till slutet eller fuskar ni och läser slutet först? Mats, kan du börja nu? Alltså, man börjar med sida ett. Ja. Och sen läser man till den i slut, om man säger. Men inte alla som gör det faktiskt. Nej, men jag gör det. Ja. Min frisör är rädd för att hon ska dö innan hon kommer till slutet och missar slutet. Så hon läser alltid slutet först. Och därför har jag lurat henne i en av mina böcker. Hur läser du en bok? Ett annat alternativ går att klippa sig en annanstans. Men, jag skulle aldrig få för mig att läsa slutet. Så att det, jag är en linjär människa. Ni vet att det är jättevanligt att folk gör det, eller? Alltså. Ja, så är det verkligen så vanligt? Ja. Nej. Siffror att på det. Att man läser slutet först. Nej, ja. Titta. Nej, precis. Nej, men hon säger tvärtom emot dig. Hon säger att hon läser slutet först. Var det till mig eller? Nej, det var det inte. Nej. Jag kan inte prata just nu, skickar jag iväg det. Ja. Förlåt. Ja, den sista frågan. Ja. Sen ska du få leka med din mobiltelefon. Har du lagt in mitt telefonnummer? Nej, men jag ska göra det också faktiskt. Ja, det tycker jag verkligen. Och numret till din frisör och gärna kan vi ta också då. Vad sa du? Till frisören med. Ja. Mm. Marianne. Marianne, ja. Ja. Hon kan sitt jobb. Eller vad säger du? Ställ frågan nu istället. Alltså du... Ja, nej, ja. Vi ska inte gå in på dem. Om ni skulle hamna på en öde ö och få ta med en bok, vilken bok skulle du ta med dig? Leif. Säg inte Sagan om ringen. Nej, det skulle vara någon... alltså här, hur man bygger en flotte kanske. Bra. Ja, nej, men det är klockrent. Ja. Mats? Det finns en... Docenterna, ett gammalt fint rockband, hade ett omslag med en viking som läste en bok. Ja. How to make a rocket. Den hade jag tagit med mig. Ja. Jag hade hoppats att ni skulle svara min bok, någon av er, men det gjorde ni inte. Så jag vill bara påpeka att om jag skulle hamna på en öde ö så har jag tagit med er bok. Så nu får ni dåligt samvete. Ja. Tack så mycket för att ni kom till HIJ TV. Tack så mycket. Tack så mycket.